Hallo allihopa. Klockan är 9:05. Jag ligger vaken nu i en kvart eller så. Och nej, jag brukar inte sova så här länge i vanliga fall. Men jag har haft 2 mardrömsnätter i rad nu där jag inte har kunnat sova normalt. Så att jag tog sovmorgon på riktigt idag. Idag har vi lite grejer vi ska göra. Bland annat hur jag tänkte försöka få ut lite grann färg i mitt hår. Får se hur det går. Det blir intressant. Och så hade jag tänkt äntligen plocka bort julgranen. Jo, det är rätt. Jag har den kvar. Så den ska väck idag. Det är jättefint väder! Eller hur, Skvinken? Skvinken! Hej! Hur ser det fint väder ut idag? Hej! Jättefint väder ute. Ni ser. Så fint väder ute. Nu gungar ni lite grann så jag hoppas att ni såg någonting. Men vad säger ni? Ska vi käka lite frukost?
egentligen kommit fram till, ni har sett mig snabbt på julgranen och jag har fått in några frågor i alla fall, så jag ska försöka svara på dem så gott jag kan. Första frågan är, hur gammal jag är? Jag är född 89, så jag fyller 29 i år. Spännande. Snart gammalt, eller vad säger jag? Hur lång är du? Ja, 165 centimeter. Om det var intressant. Här är en bra en. Vad är ditt bästa respektive värsta minne? Ja, mitt. Vi kan börja med det värsta, för det kommer jag på en gång. Mitt värsta minne, det var när jag kom från läkaren och han skickade iväg halva min sköldkörtel för provtagning, och de trodde att det var struma och det visade sig vara cancer. Så att jag fick operera bort hela min sköldkörtel och säga att jag nu ville vaccin varje dag. Det som är det värsta med just det minnet, det var att jag visste inte hur pappa satt ute i väntrummet när mamma följde med mig in till läkaren. Jag visste inte hur jag skulle säga det överhuvudtaget, och jag tänkte, min värsta tanke var att börjar pappa gråta nu, då brister det totalt på mig. Och han är väldigt sällan, som många vet så kanske majoriteten av pappor, farsor överhuvudtaget, det är väldigt, väldigt sällan som de gråter eller fäller en tår. Så jag tänkte bara, det här kommer bli upp mig. Så att det jag gör när jag kommer ut med en mamma ut i väntrummet, det är cancer, pappa. Vem gör så? Jag tror att det var för att jag var chockad, men det är det här mitt värsta minne. Mitt bästa minne, det är nog, ja, bästa minnen. Sen har jag ju tyvärr två stycken, för tillfället i alla fall, hittills. Och det ena är ju såklart som inte visste det, så är jag gift. Det andra, det måste vara samma år som vi träffades. Så skaffade vi Cindy. Ja, och hon har varit väldigt underbar. Så, jo, det måste nog vara mina frågor. Sen finns det ju hundratals spel, absolut, men just nu kan jag inte komma på något, tyvärr. Det finns säkert hundra massa fler också, men ja, i alla fall. Vad är du för slags YouTube-kanal? Ja, alltså det började med en ambitiös tanke om att jag bara ville göra Let's Play. Spela dataspel, sånt som jag tyckte var väldigt, väldigt intressant. Jag tycker det är väldigt kul att titta på, och därför tänkte jag, nej, det är jobb. Jag har en tendens att bli väldigt nervös.
Jag ville att jag hade dels roligt för mig själv, för det är en rolig hobby just nu, väldigt mycket intresse att hålla på med. Sen vill jag göra underhållande roligt för er också. Så att beroende på vad ni önskar, eller inte enbart bara vad ni önskar, men om ni har ett önskemål att vi skulle vilja se det här tycker vi är roligt, så vill jag absolut göra det också. Så att jag har en väldigt bred kanal. Jag har ingen genre på den eller någonting, men det jag huvudsakligen vill göra, det är spela dataspel och spela och kommentera. För det tycker jag är jätteroligt. Ja. Hoppas det var svaret. Har du något favoritspel? PC/konsol. Konsol, då måste jag nog säga att jag har två favoriter med en gång. Och har varit en av mina spel första gången. Singo. Snälla sluta busa. Jag håller på att göra en video. Singo. Singo. Är ju mina två absoluta favoriter genom alla tider. Jag har inte ens stött på någon som är bättre rent underhållsmässigt för mig själv. Och det är första spelet. Jag är ensam med mig 200. Och det går så här. I alla fall, första är när vi fick när jag var liten. Och mamma och pappa gav jag och syrran, eller köpte åt oss allihopa, Nintendo 64. Och det var så coolt, för det var 3D-grafik och det var hybriden av datan. Och då följde han med och man köpte till Ocarina of Time, Zelda Ocarina of Time. Och alltså jag har varit kär på en gång. Jag har alltid älskat Zelda i sig, med Game Boy och allt sånt där. Men just Ocarina of Time var en sån magisk resa. Och jag tror, jag och syrran, vi måste ha spelat till spelet, jag vet inte, 200 timmar, 400. Mycket timmar i alla fall. Ja, och andra då. Den andra, det var när vi, och det var fortfarande när vi bodde hemma. Han skaffade vi PlayStation 2. Och jag köpte till det. Eller men jag fick mig en julklapp förresten. Av min pappa. Då fick jag. Jag tror vi fick varsitt spel. Jag och syrran. Syrran fick var Kingdom Hearts, tror jag var. Skitbra spel om man gillar Disney, absolut. Och Final Fantasy. Och jag fick Metal Gear Solid 2, Sons of Liberty. Dökär. Jag har aldrig varit en stor action, alltså actionspel eller actionfilm heller för den delen. Jag har aldrig tyckt det var intressant. Men just Metal Gear Solid. Just den här sektionen att smyga, anfalla, infiltrera, maskera. Så jävla kär. Så det är mina absolut två favoriter som alltid kommer att följa med mig i min hjärta. Har dock inte provat de här nya Metal Gear 5, Fantomsmärtan, Phantom Pain och allt det där. Och det sista jag spelade var Snake Eater, eller jag tror att det är på 3 eller 4. Men jag har inte provat det senaste. Vilken är din favoritserie? Oj, ja. Återigen, syrran tipsade mig om Sons of Anarchy. Vilket resulterade i att jag följde med på TV:n när den där gick på TV:n. Sen var jag typ så fångad i den så att jag köpte hela boxen. Ja. Så kär var jag i den serien. Men det var nu, den var ju bara 10 säsonger. Ingen mer än så.
spel. Jag älskar verkligen när man kan knyta an antingen senare eller före. Vad hände? Vilka grejer ledde till det här? Så att, ja. Ja. Nästa fråga. Är du en hund eller kattmänniska? Jag har två hundar i djupa. Nej, men jag är en hundmänniska. Katter är jättegulliga och prutmysiga och allt sådär. Men jag har aldrig stött på en katt som möter en i dörren. Sorry. Nu drar alla katter över en katt. Men jag har aldrig mött en katt som kommer till dörren när jag kommer hem och hej, vad roligt att du är hemma. Så att, nej, tyvärr. Hundar. Nästa fråga. Vilken är din riktiga hårfärg? Ja, det är inte den här lila rosa som jag har nu. Ja. Det är det inte. Jag har... ja. Det är en blandning någonstans mellan råttfärgad och mörkblond. Innan jag började färga överhuvudtaget så var jag ganska mörkblond. Ja, det var nog de frågorna som jag tyckte att vi kan få in den här gången. Och jag hoppas att ni tycker att det här var lite grann roligt. Jag tycker att det var jätteroligt att försöka tänka till och svara till lite grann. Så att har ni fler frågor så absolut skicka dem till mig så kan jag göra fler i framtiden. Jag tycker de är roligt att titta på i alla fall. Man får veta mer om personen bakom videorna och mer av personen i fråga överhuvudtaget.